Fy fan, den ser inte god ut. Spretig. Den har varit soporna tre gånger nu. Det är jag som är Katja. Och det är jag som är Olivia. Och det är vi som är Katja och Olivia. Hur fan kör vi, hur kör vi efter den då? Bara, ah, vi har varit på Way Out West helgen. Vi har varit på Way Out West helgen. Jag har inte ens någon röst kvar. Nej, jag vet inte vad jag ska ta vägen. Alltså jag trodde att vi tog det ganska lugnt, eller? Yes, vi har landat i Göteborg! Svintaggade, festivalhelg. Yes. Men vi borde ju nu när vi är här båda två träffa någon sån riktig ur-göteborgare. Mm, faktiskt. Det hade ändå varit kul. Ja. Vilka har vi då? Typ Håkan Hellström. Håkan Hellström. Mm. Lasse Kronér. Lasse Kronér. Glenn Hussein. Glenn Hussein, det är ändå bra. Men, hallå. Ingvar! Det är väl han som är ur-göteborgaren. Det är klart vi ringer Ingvar. Hej Ingvar, det är Katja. Ja, från Katja och Olivia. Du, vi står här på Vasaplatsen i Göteborg. Kan vi ta en kaffe eller? Har du skaffat ny telefon? Du, mot alla odds. Men Ingvar, har du varit någon gång på någon festival? Det har jag säkert varit utan att nödvändigtvis kunna komma ihåg det. Det är ju så med riktigt bra festivaler, de glömmer man ju. Vi ska ju in och testa området här så småningom. Ja. Mm. Och så vi tänkte vi måste hitta lite kändisar att intervjua. Där ni måste träffa en massa kändisar. Har du några tips på liksom hur vi kan, hur lockar vi dem till oss? Och om man gör intervjuerna så försök du göra det så otvunget som möjligt. Ja. Men hur skulle du säga att du själv, hur känd är du på en skala 1-10? Ja, i det här området där jag bor så kanske det är en 10. Men dina... Här blir det nog 100. Ja, faktiskt, för ditt ansikte sitter ändå överallt. Tycker du... positivt eller jobbigt att vara känd? Nej, det är bara positivt. Ja, alltså, det är inget jobbigt med det, vet du väl. Och jag tror att man får inte ta det för givet. Man ska inte tro att man är någonting. Nej. För då raseras ju. Det här är ju inte konstigare än att vara en bra tandläkare, en bra snickare, en bra advokat eller vad det nu är. Mm. Och inte pinna upp det på några höga hästar. Då funkar det inte. För det genomskådar ju folk och nej. Men fan, jag är svintaggad. Jag har aldrig varit på Way Out West. Det ska bli jättekul. Mm. Jag har ju ändå varit här. Alltså, typ 8 år. Alltså, jag har ju typ aldrig varit på festival överhuvudtaget. Nej, det är det som är så roligt att det här kommer första gången för dig. För jag har ju ändå, alltså i så fall är jag ändå en stor festival jämfört med dig. Men vad? Jag har ändå, nej men jag, alltså... Jag har varit på Roskilde, Hultsfred säkert typ 7 år. Uppsala reggaefestival, wakeboardfestivalen. Gagne. Varit med Gagne. Emmaboda. Men alltså typ Way Out West, är det typiskt festivaligt? Det känns ju annorlunda. Ja, det är det ju. För vi kommer ju liksom inte, vi kommer inte tälta någonting. Vi kommer inte sova i någon sovsäck. Vi duschar ju. Ja, vi är snygga. Snygga. Jag har inga stövlar med, alltså ingen regnjacka. Nej. Men vi måste ju typ hitta alltså den typiska festivalen. Ja. Hon eller han som verkligen som ser ut som en typisk festivalare. Ja. Smutsig, full, dräggig. Kanske lite dreadlocks. Ja. 10 festivaler på handpalmen. Ja. Jävligt hippie liksom. En skön typ. Ja, en skön typ. Det kan inte vara omöjligt. Nej, det klarar vi. Det kommer bli nice. Festival. Det här känns ju väldigt festivaligt ändå. Det här känns ju otroligt. Alltså, ja men detta är väl lite som jag tänker mig en festival. Ja. Det här kan ju folk sitta och dricka sin varma för sig själva. Istället för när de går in till området, de står inne i de här ölområdena som är liksom jätteuppstyrda. Eller då inne på vippen. Hur kan vi inte ha någon öl med så vi kan join? Jag vet inte. Men vi kan väl se om vi kanske kan smaka lite öl om någon. Ja. Hej! Bara fråga er snabbt. Ja, vi försöker hitta rätt festivalstämning. Vi ska hitta de typiska urfestivalerna här på Way Out West. Okej. Har ni varit här många gånger?
Är ni riktiga festivalare? Hallå, kan inte jag få smaka av din öl? Så att jag hittar den rätta stämningen här. Får jag också ta en klunk? Åh jävlar, nu kommer jag redan i stämning. Vad ska man göra här inne? Har ni varit här tidigare? Jag har varit här några år. Vad ska man göra? Man ska chilla lite, man ska gå hit lite tidigt. Typ okay. Som jag gjorde. Sen drar man en av de första konserterna och bara sitter på en gräsmatta och vilar. Okay. Sen går man ut och så hittar man någon som har öl här utanför. Nice. Typ som vi har hittat igen nu. Ja. Nu ska vi se här, de har champagne. Det känns inte så festivaligt. Nu fick man en klunk öl, så nu vill man ju ha mer. Men här är fan DJ ju. Nu får ju den här festivalkänslan. Jag har glömt ölen hemma. Mm. Mm. Gott. Men okej, men har du varit här många år? Femte året. Oj! Oj, vad men vad tycker du, vad ska man göra? För att komma i festivalstämning? Ja. Hänga här såklart. Vi behöver träffa tjejer också. Ja. Hej tjejer! Ja, okej, vad bra. Du kan få smaka en tutti frutti av som du vill. Vi kommer här. Jättegärna. Så många olika yep. Katja hämtar ut pressbandet nu. Så att vi ska få filma. Mm. Hoppas det går bra. Nu är jag inte en festivalare längre. Nej, för fan vad dålig du är. Fast nu är en ännu finare festivalare. Nej. Jag har gått från VIP till press. Om ni ger oss en öl så får ni en godispåse. Är det sant? Yes. Ja, men gud. De är jättegoda, yes. De här. Yes. Mm, skål. Du ser en som kan dricka den snabbast. Mm. Jag har en hemlis. Och det är att jag hatar det. Men det äckligaste jag vet är så när man, alltså öl som man köper på glas. Alltså om du får ett glas med en öl. Det är jättegott. Uve. Nej, det här måste du lära dig gilla om du ska vara en riktig festivalare här. Okej, ett, två, tre. Ah, fy fan. Oh. Jag kommer vinna. Yes. Åh, fy fan vad äckligt. Alltså, jag är skitnöjd med din guidning. Alltså. I love it. Mm. Fan, kunde inte haft det bättre. Bra, Katja. Because you're not from Sweden. Do you know who Katja and Olivia are? Katja and Olivia. I can't say I do, but I think what? I'm looking at them. Am I looking at them? Yeah. Yeah. Och nu är vi inne på området, okej? Nu är vi inne. Alltså fan, men jag känner, jag har festivalkänsla. Men jag haffade den för jag tyckte fan att du var riktigt stylish. Alltså det här är fan fashion. Men har ni tänkt ut mycket på vad ni ska ha för outfit här under Wet Fest? Inte alls. Inte alls? Lägg av så där, kan man inte se ut bara sådär? Får man inte det? Nej, det gör jag inte. Jag ser ut så här, alltså på riktigt. Alltså hur snygg? Alltså jag ger faktiskt dig en 12 för din outfit och 10 är max. Tack. Så det är ändå, alltså det jag tyckte var skitsnyggt. Jag får vara nöjd med det ändå. Alltså vi såg dig där bortifrån, du har ju den snyggaste festivaloutfiten. Fast det sa vi faktiskt till en kille innan, exakt om honom. Ja, men du slår honom. Men jag måste ändå säga att du slår honom. Ja. Alltså hur länge har du tänkt på det här, den här outfiten? Hon valde den. Är det du? Det är du som är hjärnan bakom det här. Jag slängde upp två outfits, fick hon välja vilken. Ja. Men okej, så du har packat ner så här i olika outfits för alltså, hela... Nej, jag bor här i Göteborg. Ja, okej. Okay. Så jag har en del att välja på. Ja. Det är ändå skönt ju. En del, världens största garderob. Men hallå, kan inte du pussa mig på kinden? Bra. Yes. Fan vad nice. Katja, jag sprider lite god stämning här vid bajamajarna. Ja. Har du parfym med den där också? Yes. Vi borde ju faktiskt gå in och testa en bajamaja nu när vi ändå står så himla nära. Tycker du inte det? Är det festivaligt? Ja. Men ska vi undersöka det här bajamaja? Det här kommer bli väldigt spännande. Och om det är äckligt så kan vi bara sprida lite glädje på den. Ja, på bajskorvarna. Säkert. Skiten. Oj, fast det är ändå fräscht. Det luktar parfym. Oj, det luktar jättegott. Det luktar parfym här inne. Okej, papper. Ja, det finns papper. Papper finns det. Det finns skum. Okej, kolla bajset.
Oj! Det är jättebra, det här gillade jag väl Olivia. Fan! Det här, till mig, alltså jag har lite svårt att bajsa på offentliga platser. Ja, här kan du köra det här. Här kan jag bajsa loss alltså. Alltså det här är faktiskt en jävligt festivalig kille, eller? Ja. Det är typ allt det vi sökte. Du var inte, du har haft solglasögon, snygg jacka här. Mm. Jag fick den så min... du är en liten festivalkille. Ja, han är full. Ja. Han är full. Nej. Är du inte det? Nej. Lite ovan med alkoholen bara. Du, ja, det luktar för jävligt luktar han. Han har till och med, han har hål mellan benen. Har du bytt kalsonger idag? Ja. Sen har du det? Sen jag tog till och med en dusch. Oj! Okej. Okay. Han har duschat och bytt kalsonger. Ja. Annars är det bra festivaler faktiskt. Fan alltså. Skjut festival i luck alltså. Ja. Alltså kolla håret. Det är farligt. Tog av mig tröjan när det regnade. Ja. Mm. Vad heter det? Och så satt jag på mig den här när det blev bra väder. Ja. Vad heter det? Det är min tjejkompis. Vadå, har du tappat? Har du tappat din tröja? Den har jag i väskan. Är det sant? Den där borta. Okay. Typiskt festivaligt. Ja, typiskt festivaler. Ja, men det är det som är fint med stadsfestivalen, att liksom man får både byta kalsonger och duscha. Ja. Det är liksom vi brukar hänga det på. Det var det vi tänkte. Ja, men så Hultsfred och Emmaboda liksom, då är det samma kallingar varje dag. Hur skiljer sig de festivalerna gentemot den här festivalen? Jag framförallt att du bor i tält. Mm. Det är en jävla skillnad. Och att man kan duscha. Ja, och att du får dricka alkohol på området. Mm. Saknar du tältet? Både och. Nej, men vad heter det? Nej, men så här, den stora skillnaden är så här, när du får dricka alkohol på området, då beter sig folk jävligt mycket sämre inne på området. Eller sen när man får vara full, då är det fan inte kul liksom. Nej. Eller så här, men det, å andra sidan, så här, nu sitter ju folk här och dricker. Mm. Liksom man går in och ut, så det är så här, typ samma sak. Fan vad nära ni står. Så här, lite så halvbehagligt. Ja, lite både och liksom. Var ändå bra festivalare. Ja, jävligt bra. Det var ju en typ, alltså... Det var ju, alltså vi har träffat två typiska festivaler nu. Och han var ju festivalexpert. Ja, alltså. Och alltså de var dräggiga, fulla, han var till och med lite, alltså det flög någon flyga så ändå. Ja, men han hade bytt kalsonger. Ja, så det var inte riktigt, men flugorna fanns där. Ja, det gjorde det. Det här är ändå ganska festivaligt. Du har en flask. Jag fastar skräpet, skiten i skon. Ja. Men det är så här, på kväll, ja, det är på kvällskvisten som festivalerna kommer fram på riktigt. Ja. Alltså, exakt. Han var bra festivalare. Ja. Här är ju, det är ju det är äckligt. Alltså man, det är riktigt alltså man kan inte ens gå utan att få skit i skorna. Glas i fötterna liksom. Ja. Nej men jag vet ändå, det känns som att det börjar bli festivaligt. Ja, det börjar bli festivaligt. You